No, ma gli arrivano mai a scrivere di sale? No? Chi è le pesce? Australiano che scrive critti mania. Ma come ti scrivi le città paraiana fast? Inga datorer, ingenting. Ja, det är fantastiska varelser. Frågan är vad de gör för nytta då? De är vackra. Vad äter de då? Hur matar de då? Det är klart det finns något öppning och matar. Äter varandra? De är fantastiskt vackra. Det är ett behagligt liv. Det roliga är att de bara är gjorda av vatten. Kolla, han loopar, han loopar. Du, här står det runt såhär cirklar, bara han loopar. Kolla, han bara kör runt omkring. Nej, gör han inte det. Kolla vad flitigt han håller på för att röra sig. Titta magneterna. Jag har inte sett dem. Nu har du sett dem, hej då!